en larvig grej som går helt galet sen, så blir det ett grovt rån. Det har nu gått lite över ett år sedan Serdar rånades och misshandlades så svårt av två yngre män att han tappade medvetandet och fick svåra skallskador. Under 2 veckor låg han nersövd på sjukhus och idag har han inget minne av vad som hände under natten mot den 5 november 2011. Ja, jag kommer ihåg bara den 4 november 2011. Jag började på klockan 23. Jag vaknade 18 november i sjukhuset med mina barn där och min mamma och mina släktingar där. Jag vet inte vad hände. Och sen polisen kommer dit och folk kommer dit och de sa att de har i alla fall slagit mig på huvudet och därför jag var medvetslös. Serdar minns inte vad som hände, men polisen har genom att titta på övervakningsfilmer ändå fått en uppfattning av vad som ligger bakom misshandeln. Natten mot lördag kommer Serdar och parkerar sin taxibil här i korsningen utanför HPS då. Om vi tittar till vänster så står ett ungdomsgäng som vi ser på övervakningskameran och står och snackar här. Plötsligt ser man hur 2 killar från det här gänget springer mot taxibilen där Serdar står och hoppar över motorhuven och springer vidare ner mot Nybrorondellen. Serdar vänder då taxin för att åka runt och möta upp dem, troligen för att fråga vad de håller på med. Så han ställer bilen i Nybrorondellen och konfronterar de här killarna då med vad de har gjort. Där blir han ju misshandlad kraftigt och rånad på pengar ifrån bilen. Och han får ju allvarliga skador till följd. Han blir ju medvetslös av den här grova misshandeln. Genom förhör med vittnen har misstankarna riktats mot de 2 killar som först hoppar över taxin. Polisen misstänker att de sen misshandlar Serdar brutalt. Vi vill även veta vilka de här personerna i sällskapet var som var tillsammans med de här 2 gärningsmännen. Vi ser ju mycket allvarligt på det här. Det är ju en oerhört traumatisk upplevelse för Serdar då, och vi vill gärna se att vi löser det här. De 2 som rånade och misshandlade Serdar är mellan 20 och 25 år gamla. Den ene var klädd i munktröja med vitt tryck på ryggen och blå jeans. Den andra hade på sig en svart parkas med en 2-färgad huvtröja under och mörka jeans. Efter rånet springer de över Nybron och försvinner vid Stadsparken. Nu vill polisen ha tips. Vet du någonting? Ring Efterlyst 08 702 0090.